Değerli vatandaşlarım, under natten mot måndag utropades Recep Tayyip Erdogan som vinnare i det turkiska valet. Det innebär att han får sitta kvar på presidentposten i minst 2 mandatperioder och får ännu större inflytande i landet. Det är eftersom befolkningen tidigare röstat fram en ny konstitution som ger presidenten total makt över militär och polis. Han blir mer eller mindre ensam härskare i Turkiet. Han får ju stort inflytande i rättsväsendet, i underrättelsetjänstens arbete och underrättelsetjänsten som organisation. Han får också stort inflytande i det militära, och även får han rätt till att utse ministrarna. Han kommer att avskaffa premiärministerposten, och han blir ju den verkställande makten helt enkelt. Alltså. Enligt statliga nyhetsbyrån Anadolu hade Erdogan fått omkring 52% av rösterna när 97% hade räknats på söndagskvällen. Men samtidigt hävdade oppositionen att nyhetsbyrån manipulerat rösterna och resultatet. Även om Erdogan förutspått att vinna omröstningen har oppositionen visat ett oväntat starkt motstånd inför valdagen. Och valdeltagandet ska ha varit rekordhögt. Nära 90% av befolkningen uppges ha röstat.